Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Kenna Bridge of Spirits. Äventyret fortsätter, men innan vi kör igång så ska vi faktiskt ta och kika på några nya hattar. Inte bara kika, vi ska köpa nya hattar. Men jag kom på en till sak. Vi måste ta och förstå varför det finns hattar att köpa. Det är nämligen så här att jag har varit och snoka runt i bland annat Fields och plockat allting utom Four Rots and Flower Shrine. Jag hittar dem inte. Jag har lagt ner så mycket tid här och jag hittar dem inte. Men däremot så här, Village Heart, där jag hittat allting. Jag har Storehouse, där jag har hittat allting. Village, här finns det egentligen massa områden som är outforskade som jag inte kan ta mig till. Därför är det så mycket som jag inte har tagit. Tarot Tree, allt har tagit. Roses Mountain, allting är taget. Och så Forgotten Forest, allting är taget. Det har gjort att jag kan köpa nya hattar. Väldigt viktigt. Vi hade där, Stinky Fruit. Den är ny. Och så hade vi något mer. Vi hade Purple Mushroom, också ny. Trevligt. Undrar vad man har för tankar om man får lila svampar växande på huvudet. Det är, ja, så kan det vara. Vad har vi mer? Sunflower har vi en hatt. Lite set solroshatt. Men sen så kommer det komma några, där har vi den. En av mina favoriter. Crown. Kronan på verket. Det finns faktiskt en till som jag tycker är ganska trevlig och det var Halo. En Gloria. Så om man skulle köpa flera crowns och så ha en hel armé med kronbeklädda små rots. Eller kanske man har krona och Halo. Ja, vi får se. Det beror på hur mycket pengar man får. Där, Fishing Hat. Den här hittade vi förra avsnittet men köpte den inte. Det var en till där. Dog hittade vi också men köpte inte. Sen så har vi Hanas Mask som ser ut som en som en gammal tant som inte har använt ansiktskräm på flera tusen år. Eller någonting åt det hållet. Ja, så kan det vara. Om man vill. Sen den här masken. Jag vet inte när jag hittar den här. Hittar den under ett avsnitt eller hittar den off-cam? Jag kommer inte ihåg. Hur som helst, vi ska köpa den för 500. Jag vet inte. Nu har vi fixat det. Vi ska ta oss mot Help Toshi. För de här gateways'en tar jag mig inte igenom. Hur gärna jag vill ta mig igenom en gateway så kan jag inte göra det. Det är stopp. Stopp i lagens namn. Jag vet inte hur mycket lagens namn det är egentligen, men det är stopp. Jag får inte ta mig igenom. Vi springer upp. Det där. Okej. Okay. Okej, vi ska säkert ta oss dit upp i tillfälle. Här är det vinter. Plötslig vinter. Plötsligt händer det. Vad finns här nere förresten? Jag är inte jättesugen på poppan. Vad är det där? Det är bara is. Ja, okej, det var nog ingenting att skjuta på. Jag tror inte att det är föremålet med att hoppa ner här. Det var... Hej! Japp. Nej, där kan de inte ta sig in. Okej. Okay. Warp zone. All right. Inga andra coola saker här. Nej, ingenting. Det är vägen är framåt. Åh, kolla där. Okej, det är en mask. Men där har vi en livgrej. Cool statyett, ja. Det var också en cool statyett. Ni ser inte lika ut. Det ser faktiskt olika ut. Masken. En till. Det här är ju en arena. Är det fight nu direkt? Nej. Allvarligt. Det är inte jag redo på. Vänta, vad väl. Jag är inte redo för det. Nej. Okej. Okay. Ska det komma fram någonting där? Ja.
Okej, okay, jag är inte redo. Men let's go, nu kör vi. Någonting kommer komma ut från... från den där grottan. De känner sig lite rädd. Vad var det där för någonting? Vad var det där? Är det den där besten som står för den här korruptionen, eller? You have come far, spirit guide. But what is it that you truly seek? What? What are you hiding? Det kommer bli boss fight nu. Jag är inte redo. I can feel your true intent. You pretend to care for these spirits, but really, alltså när masken lyser upp cirkoset. Nej, vad händer? Kom igen. Åkte jag igenom isen, eller? Nej! Min kristall, Alexander, what? Jag har varken ett kristall eller stav. Har gjort något fel? Alltså, betyder det här att jag har dött? Eller? Nej, det är lite... det är ju Minimi. Det är ju Kenna som barn. Det måste det vara. Såna cutscenes är så sjukt bra. We can look for him together. This is his staff. He can't get home without it. Can you carry it for me? Okej, vad är det som händer? All right, jag är tillbaka. Min shard är hel. Jag har staven. Take it slow. You've traveled a great distance. Great distance. Crossing over is no easy task. Då måste det vara andra sidan. She was different. Stronger than the others. You was able to push me from his memories. Toshi wields an untamed power, but that is not why you failed. Corrupt spirits feed on the conflicts within ourselves. My father told me stories of the Sacred Mountain Shrine and its connection to the spirit realm. After I lost him, I set out to find the shrine, hoping it would make me a better spirit guide.
I've always known he was gone. But I thought if I could help enough spirits find peace, he would see me and be proud. Many spirit guides have come before you, but they have all failed. Your father will be proud of who you've become. Good job. Massa frukt, nice. Yeah, back in business. Toshi could not accept the fate of our village. He destroyed a sacred creature and broke the natural cycle of the land. Okay, så Toshi gjorde den här varelsen korrupt alltså. It seems Toshi has hidden his relics in the spirit. Ja! Oh my god, så korkad det. Det är klart att det är relics som är bakom de här gatesen. Åh, givetvis. Det har ju varit relics för alla andra. Oh my god. Look for gateways in the village. Dash through them to reach the spirit realm. Dash through them? Vadå? Jag har lärt mig dash ability. När du håller ner din sköld med L1, tryck på R1 för att göra en dash. Använd dash för att undvika attacker och ta dig genom spirit gates. Att göra en dash konsumerar din sköldenergi. No way. Yes way. Kan man göra en heavy dash också? Nej. Men alltså om jag dashar, då kan jag hålla kvar min sköld också. Nice! Så sjukt nice! Och så kunde jag ta mig igenom gateway. Nu tar vi första bästa gaten. Det här måste testas. Det här måste testas. Okej, okay, let's go. Oof. Nice! Maskmaker path. What? Okej. Okay. Det var ganska tydligt. Men så sjukt spännande. Men där sen kunde... Har jag fått nya upgrades? Upgrades. Nej. Inga nya upgrades. Vad var det här? Parry counter. Ska man unlocka den? Är det värt att unlocka den nu för 300... 150 kostar den bara. Det gör som det. Jag kan inte läsa. Jag köper den. Sådär. Jag är ju kast på parera. Så att... det kommer... Aj, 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 karamba! Gick jag bara in i någonting? Åh! Oh, en kista. Korrupt kista. Jag tror han det vill öppna den. Jag har ju hoppat över några. Vi öppnar den. Defeat all enemies without getting hit. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Whoops, whoops, whoops. Det första jag gör är att bli träffad. Det där. Och sen får jag börja här, okej. Okay. Det där var dåligt. Det första jag gör är att jag blir träffad. Nu ska du se på andra bullar. Jag ska giva dig på mopo. Det var någon som... Jag ser, nu tappar jag allt liv. Okej, okay, det var någon som var här. Whoops, okej. Okay. Så. Där är en. Okej, okay, det var han kvar. Så, whoops, okej. Okay. What? What? Oh my god, nej men vad? Hur kunde han vända sig på det där viset? Den där var riktigt cool. Det var riktigt, riktigt cool. Kom igen nu. Jag tyckte att jag dodgade helt korrekt. Men det gjorde jag ju uppenbarligen inte. Spring nu. Hej, väl, tack för den. Aha. Så. Och så tar vi dig då. Men den här lila snubben, den var ju riktigt häftig.
Vänta, där hade vi en. Okej. Okay. Aj. Okej. Jesus! Han lyckades inte... Han tog ingen skada. Okej, okay, i ansiktet då. Nej, what? Oh my god, jag är korkad. Yes, man ska dasha igenom dem. Nu kan jag slå honom. Japp. Whoops. Kasta sten. Det var det fräckaste. Okej, okay, let's go. Då är dashen riktigt, riktigt bra. Nej! Varför får jag hattar för? Du vill ha hattar. Hats, it's the only thing I want. Oh. Kan vi inte skjuta på en? Man måste klänsa någonting här. Ska skjuta på någon? Nej, vänta. Det här är ju någon barriär. Eller? Japp, det är en barriär. Jag ska inte vara här. Det var en barriär. Här kan vi gå. Där var någonting. Åh! Okej. Lugn och fin. Vad gör han? Aj. Bort. Oh, Jag tappar allt liv. Oh, nej. Glöm det. Jag tappar allt liv på det där. Vad hela friden? Oh, Jesus. Vad händer där? Okej, det är lugnt. Så, vi tar och ska bort den här. De där är otroligt irriterande, de som ska hålla på det viset. Ah, kom igen, skräp. Tänkte han ta mig det? Nej. Wow. Helt fel. Strategi, taktik. Okej, jag måste ta och... Ja. Använda dashen mer flitigt. Ja, det är så jag... Oh my god. Det är ju helt genialiskt. När han står där och sammanar grejer, då använder jag min där. Whoops, okej. Okay. Äckelpäckel. Whoops. Åh nej. Whoops. Whoops. Jesus Christ, har jag med? Nej, det hade jag inte. Vänta. Där. Det här är min grej. Använda mina rots. Whoops, Daisy. Whoops. Use rot. Ah, kom igen. Dåligt av mig. Nej, fel. Ja, där. Så. Ah, men du måste skämta med mig. Jag tog en heavy attack på dig. Det var bara att jag var lite långsam. Jesus. Sjukt det här. Ta det. Wow. Okej, okay, jag kan säga så här. Jag är 100% ringrostig. Från det som spelade sist. Wow. Det är helt otroligt att man ska bli så ringrostig. Okej, vad är det jag ska göra? Här har vi någonting. Här. Ta den här. Har du pengar? Okej, har vi något mer här?
pil in. Okej. Men om jag inte vill gå dit då? Vad ska du säga då? Okej. Alright, pil in dit. Okej. Här hade vi... ljusrott. Till vad då? Okej, vi lyfter den. Och vi sätter ut den där. Var ska den då? Jag ser. Hon ska hit. Eller? Nu då? Men det var ju... Okej, då kan jag warpa in där. Kan någonting här nu då? Är det barriären? Nej, barriären är fortfarande kvar. Okej. Men det var ju någonting här. In. Här hade jag inte varit. Okej. Jag hör. Där. Var kommer jag nu? Spirit mail. Kanske inte exakt det jag hade hoppats på, men vi får ta den. Vi tar den. Och det var det som... Det var därför jag kom hit upp. Jag kom hit upp för spirit mailen. Det är väl okej. Kan man hoppa upp hit? Det kan man göra! Aha! Fast jag tror... Nej, det spelar ingen roll. Jag ska ändå ta mig hit. Är det dit typ jag kommer då, eller? Det var det. All right. Har en till mask. Så var det inte. Nej, det var som inget speciellt. Okej, jag ska bara hoppa. Geronimo. Bör du inte ens hänga? Du gjorde ett jättebra hopp. Jag har ett jättebra hopp här också då. Det tror jag. Ja. Ja. Got it. Snoka. Okej, vi ska inte springa ner där. Jag var på väg att springa ner där. Kolla! Det är här jag är. Nej! Skräp. Jag är alldeles för långsam. Kapoink! Och... Skloink! Och... Är det där sista eller? Nej, det var det inte. Jo, det var det. Den där har den skjutit på. Okej, det var det ingenting mer där. Okej. Jag är med. Okej. Alrighty, let's go. Let's go, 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 go. Bad guys. Jag hann. De har ingenting. Jag hann allt. Kan de skjuta? Får de där mer nu? Nej. Jag tror det var volley. Mm.
där ljuden när de håller på att springa på det viset, det är hemska ljud. Vi tar det. Ja, du sprängde inte din kompis. Han flyttar på sig. Vilken rackare. Vad var det där som kom? Med huvud eller? Aha! Så. Helt. Whoops! Aj. Rakt i ryggen. Whoops! Vet du vad? Du ska få smaka den. Nähä, du smakar inte alls den. Ta den här då. Tar vi ytterligare. Nähä. Så. Kom igen. Rotthammare. Nej, rotthammare kunde jag inte ta använda. Fekt. Fekt måste jag säga. Vet du vad, nu är det så här. Nu tänker jag så här. Du ska du få ta och bli skjuten rakt i ansiktet. Sådär. Jag är på väg att dö hela tiden. Jag vet inte vad du är på med. Jag vet inte vem jag är. Jo, det vet jag faktiskt. Jag är på väg att dö hela tiden. Är det värt att springa tillbaka och snoka? Nej, visst är det inte det. Okej. Okay. Varför vill man gå grab ledge? Jag tänker inte hoppa ner här. Då dör jag. Okej. Okay. Det var ju spännande. Jag ska dit. My god. Ah! Let's go. Och det är ingen sån där som vi ska flytta på. Nej. Ah. Stå på. Den ska vi... Oj. Nej. Kom igen. My god. Oh Jesus. Gud, vad tur att jag såg den där. Jag var inte snabbare där. Jag var alldeles för långsam. Ah, ja. Så får det vara. Där har vi en spirit shrine. Och här har vi... Okej. Okay. Ja, men nu har jag... Nu dör jag inte det första jag gör. Whoops. Det är så här. Nej. Oh my god. Jesus Christ. Så sjukt. Så sjukt ovärt. Nej. Dodgar han mig. Vilken rackare. Nu. Jag ska ta bort den här först. Så. Skatt mig. Där fick det smaka. Wow. Okej. Lugn. Ah, jag var ju på väg att dodge där. Den missade. Okej, ännu fler. My god. Whoops. Jag kanske behöver göra en liten manöver här. Nej, du missade. De dodgade mig. Så, om jag gör så här nu. Nej, inte så. Jag vill ha många flugor en smäll.
Fick jag många smällor? Jag vet inte. Jag kanske fick. Aj. Okej, det var lugnt. Det var lugnt. Nice. Vad har vi här då? Hattar. Åh, kista. Let's go. Nej, men en hatt. Eller en mask menar. En vanlig mask. En trämask. En trämask. Spännande. Kunde man göra något mer här? Ja, men jag tror faktiskt vi får ta och helt enkelt avsluta äventyret här. Eller vi ska avsluta avsnittet, inte äventyret. Äventyret fortsätter. Kan man ta den här? Nej. Vi avslutar avsnittet här. Så fortsätter vi äventyret i nästa del. Så missa inte det. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till att prenumerera på kanalen. Om du inte redan gör det så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är som pappan. Hejdå!